Om du är intresserad av att köpa coins för FIFA15 Ultimate Team, gå då in på fifacoinstank.com En billig, trovärdig och automatiserad sida att skaffa dina coins på. Garanterad leverans på några sekunder och glöm inte att använda koden TRUST för att få 5% rabatt. Tjenare Pons här och välkommen till en ny squadbuilder. Och idag så gör jag en billig squadbuilder, det är väl typ 15-20k. Inför market crashen nu som kommer om några veckor. Så ja, när team of the year kommer, kommer helt enkelt alla spelare att droppa i pris. Då vill du inte ha kvar några dyra spelare i din klubb. Så jag rekommenderar att du säljer i princip allt du har. Och så går du och bygger det här laget. Och eh, jag börjar Och visa nu, vi börjar med målvakten. Så vi ser det här, där har vi Weidenfeller. 2400 coins. Eh, Spelar i... Dortmund, helt okej. Okay. Inget speciellt. Tycker inte han är så jättebra. Han är inte dålig heller. Han gör det mesta av det han ska. Han, han har inte gjort några stora tabbar för mig så... Uh, han håller, absolut. Som högerback har jag tagit Danilo som spelar i Porto. Uh, Non-rare, väldigt, väldigt stabila stats. Ni ser ju, hans sämsta stats är hans skott som är 74. Vilket inte alls är så jättedåligt uh, och uh, en riktigt bra högerback. 80 pace också vilket håller. Sen kan vi gå vidare till mittbackarna, där har vi först Höwedes till höger och till vänster har vi Dante. Höwedes med 66 pace och Dante 64. Ni kanske är vana vid att spela med eh, 70 plus pace i mitten, jag brukar alltid ha minst 70 pace på mina mittbackar. Men eh, det fanns inga särskilt eh, bra mittbackar som jag kunde hitta riktigt billigt med 70 plus pace. Så jag tog över dess 900 coins, Dante, 1200. Inte alls dyrt, väldigt prisvärda. Och eh, ja, bra mittbackar, särskilt Dante tycker jag faktiskt är riktigt, riktigt bra. Och eh, sen den sista backen, där har vi Ricardo Rodriguez. Ni kanske känner igen honom från min Road to Glory, som jag kommer att fortsätta med, jag lovar. Jag tror det kommer ett nytt avsnitt imorgon eller i övermorgon. Och eh, ja, i alla fall, Ricardo Rodriguez. Eh, jag är inte ett sån jättestort fan av honom, men eh, han gör det han ska i alla fall. Jag tror, alltså det finns bättre alternativ, men eh, ja, absolut inte något fel på honom. Han är helt okej okay, i alla fall. Sen vår CDM, där har jag satt Chabi Alonso. Eh, jag tror han är den högst rateade spelaren i det här laget och en riktigt, riktigt bra spelare, älskar honom. Jag blev väldigt ledsen när han lämnade Real Madrid för Bayern München, tycker han är väldigt, väldigt skön spelare. Älskar hans spelstil, riktigt bra playmaker, vi ser ju på hans 86 passningar, är riktigt, riktigt bra. Eh, kanske en av de bästa spelarna i det här laget, eller kanske, jag tror nog han är den bästa spelaren i det här laget. 3700 coins, kanske gör honom till den dyraste i det här laget. Men absolut prisvärd, han är riktigt, riktigt bra. Sen går vi vidare till vår högmittfältare, där har vi Quaresma. Eh, Portugis spelar i Porto, 5 finter. Eh, ja, lite lik Ronaldo kanske förutom att han inte har så hög pace. Men eh, definitivt en billig Ronaldo kan man väl tänka att han är. Eh, 84 pace vilket inte är så dåligt, 5 finter, Fyra stjärniga felfot. Eh, ja. Han håller i alla fall, ni ser ju, han har ganska bra stats, 85 i dribbling. Så han kan lätt komma förbi spelare och eh, jag med fem stjärnorna finter så är han en riktigt rolig spelare att använda. Sen till vår vänstermittfältare har jag faktiskt en silverspelare. Där har jag Tarik Elyounoussi. Eh, 1500 coins, så inte så dyr. Eh, 85 i pace, 79 dribbling, fyra stjärna finter, 4 stjärnorna felfot. Eh, jag tycker faktiskt att han är bättre än en del vänstermittfältare i Bundesliga som man skulle kunna byta ut honom mot. Faktiskt en riktigt rolig spelare att använda med hans fyra stjärnor stjärna fintade också. Sen som offensiv mittfältare, där har jag satt eh, Thiago som också spelar i Bayern München och är från Spanien. Precis som Xabi Alonso. Eh, på grund av eh, kemianledningar eh, anledningar. Men eh, ja, definitivt inte en dålig spelare, ni ser ju på hans stats. Eh, 72 i pace, 87 i dribbling, 72 i skott och 79 passningar. Han är ju från början en CM, jag gjorde om, om honom till COM så att han får full kemi. Fyra stjärnor finter också, en skön spelare. Som liksom glider förbi spelare och kan passa vidare. Och ja, en väldigt skön offensiv mittfältare. Och ja, det avslutar mittfältet och vi kan gå in på min anfallare. Då har vi till vänster Adrian Ramos som precis som jag hade i min... Pay, min paceiga squadbuilder, Det hade eh, honom som offensiv mittfältare och hade Aubameyang och Walcost på topp. En eh, riktigt bra spelare, fyra matcher, tre mål, helt okej. Okay. Eh, 86 60 pace Om han hade fyra stjärnor för inter skulle han varit riktigt, riktigt bra. Men eh, ja, han duger i krig i alla fall. Han eh, kommer nog att göra en del mål för er om ni använder det här laget. Och sen för att eh, avsluta laget också har vi Jackson Martinez som eh, jag blev lite missnöjd med faktiskt. Fyra matcher, ett mål. Jag förväntade mig lite mer av honom. Fyra finter och eh, väldigt bra stats. Men jag tyckte inte riktigt han levde upp till dem. När den, den, den på delad tredje plats högst eh, ratade laget. Så tyckte jag inte han levde, levde upp till mina förväntningar. Jag Tyckte han var mycket bättre på till exempel FIFA14. Men... Eh, han behövs i alla fall för att få det här laget till 99 i kemi. Jag är inte helt säker om det finns någon som man kan byta ut honom mot. Men, ja, han är inte urusel men ni kanske måste ha honom där om ni vill bygga det här laget. Men i alla fall, så det är det här laget, tycker definitivt att det är bra och prisvärt för typ 16k kanske det kostar. Och tycker definitivt att ni ska testa det här laget i alla fall. Och ja, vi kan dra in till en match så vi kan testa spelarna lite. Så här har vi min motståndares lag, ett ganska svettigt BPL-lag med Remi på topp, så vi får se upp för honom. Vi får se om mina mittbackar kan hantera honom. Upp till bevis nu för det är nog sånt som man får möta nu för tiden, väldigt snabba lag, så vi får se om de klarar av att hantera det. Och det är Martinez, ska vi se, kan han avsluta det där? Och där har vi 1-0! Martinez med sitt borra... Han har faktiskt bara gjort ett mål i den här matchen, det var därför jag var så besviken på honom. Men blev faktiskt förvånad över ett väldigt bra avslut där. När han kom fri där, fin boll, och hans försvar gick bort sig lite, drar en yttersida där förbi målvakten. Faktiskt väldigt bra avslut av Martinez där, i sjunde minuten, 1-0. Och det är en fin boll där och Ramos kan han också avsluta. Och där har vi 2-0 efter 15 minuter. Och då har vi varsitt mål för eh, mina strikers. Så eh, kommer de i bra lägen, de kan ju avsluta dem definitivt. Så det beror ju på vilken nivå ni kör. Spelar ni till exempel kanske Division 5, 4, 3, då kommer det här laget hålla utan problem. Det är när ni kommer upp i Division 2, Division 1, då kan ni börja ha lite problem. Men det beror på också hur bra ni är på FIFA från början Men eh, definitivt ett bra lag som eh, håller under market Crashen. Skulle rekommendera er att ni eh, skiter i säsonger ett tag nu under market crash Och eh, spelar lite eh, typ guldkupp och sånt Spela kupperna som kommer Det är nog det smartaste just nu så slipper ni liksom att ni åker ner i divisionerna bara för att ni inte har ett lika bra lag som ni brukar så jag skulle nog rekommendera att köpa det laget och så spelar ni typ guldcupen eller något med det. Och där ser ni ju Weidenfeller, det är en riktigt bra räddning faktiskt. Men Martinez plockar upp den där, och där då Ramos! Och där har vi 3-0, riktigt härligt. Bara slå inlägg på honom, han kan faktiskt nicka. Båda mina strikers kan nicka så det är inga problem. Gillar ni att slå inlägg, det är bara att köra. De kan nicka utan problem. Ja det är bra, han race inte, han gör ett byte. Vem är det som kommer in då? Det är MNIKE. Ja, super sweet on. Nu kommer Young här på kanten och så viker han in. Och där är ett riktigt fint skott och Weidenfeller har ingen chans. Och det står 3-1, jag gick bort mig lite där med backarna, det var dåligt försvarsspel av mig. Aj då, ja det är riktigt bra. Weidenfeller kommer ut och gör sig stor där. Och lyckas få ut den till en hörna. Men det går inte att stoppa Sakou på den nicken. Och det står 3-2 där. Är lite dåligt ingripen av Weidenfeller faktiskt. Och där och Thiago, in med den. Där finns Ramos och han missar inte nickar därifrån. Och där har vi 4-2, riktigt härligt är lite svettigt kanske Men det här är ett svettigt lag, så är det, det är sånt där som motståndarna får leva med tyvärr Där då Ramos rusar ifrån, in med den, där finns Jackson Martinez! Och vi har 5-2, och jag börjar känna att det här spelet känns lite som Fifa 14 Inlägg var ju väldigt, väldigt toppe Men i alla fall slår ni inlägg så tryck två gånger istället för en Det blir mycket bättre nickar då, det blir mycket bättre, den träffar liksom huvudet på ett bättre sätt det är lättare att göra mål helt enkelt, så tryck två gånger istället för en så blir det liksom lite hårdare, lite... lite lägre inlägg, det är mycket bättre att, eh, ja, i alla fall att göra mål på 4 15. Så gör det så kommer ni göra många mål med både Ramos och Jackson Martinez. Och där har vi 6-2. Det där kanske var ännu svettigare än det där eller än det där målet jag gjorde innan. Men... Eh, <laughs> ja. Vad ska jag säga, det där var kanske lite överdrivet, jag ledde med 5-2 innan, jag behöver nog inte göra det där Men i alla fall Ramos med sitt, är det hattrick i den här matchen? Riktigt härligt i alla fall Men ja vi plockar upp bollen med Ramos nu Och nu ska vi inte sveta den här gången då, och vi gör mål ändå liksom Det är inga problem, det här låg faktiskt jävligt bra, det var inte så bra innan när jag spelade med det 7-2 nu alltså, jag vet inte vad som hände Många mål. Ramos har typ gjort fyra mål nu, jag vet inte, alltså det var verkligen inte så här bra när jag spelade med det innan men nu alltså köp det här laget, det är fan bra! Och nu verkar det faktiskt som att han har slutat spela, ni ser ju han gör ju ingenting. Kan ju liksom springa igenom hela hans lag med Alonso om vi vill liksom. Och ni ser ju bara lite, chill sådär. Så skjuter jag rätt i händerna, det var inte så smart. Där har vi liksom 8-2, ja, ni ser ju det var ett riktigt bra skott där av Martinez Så även om han inte spelar, så ser ni ju målvakten spelar ingen roll om han spelar eller inte, det var ju liksom Målvakten hade ju inte tagit det där i alla fall så... Och där Rage, skittan, även fast det var 90e minuten Så, riktigt bra lag <laughs> märkte jag först nu, tyckte det var bara liksom här ganska bra innan men nu tycker jag definitivt det är riktigt bra så jag tycker definitivt att ni ska gå ut och köpa det här laget och eh, spela mycket kupper med det, försök att vinna lite liksom pack och sånt. Och eh, ja, sen efter market crashen kanske ni kan sälja det här laget. Och eh, så kan ni köpa ett mycket bättre lag än ni kunde innan eftersom att alla spelar har gått ner i pris. Så eh, ja, så tycker jag att ni ska göra i alla fall. Och eh, ja, tack för att ni har kollat, glöm inte att lämna en like och eh, prenumerera på mig om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Twitter och eh, ja, vi hörs i nästa video.